tänkte gå till Netto nu för att vi har hört att mycket festivaler ska handla där. Speciellt nu, frukost och sånt. Så vi ska se vad de handlar och hur mycket folk det verkligen är. Vad ska du? Jag ska till Netto. Ja, vad ska du göra? Jag ska handla plåster till min hand. Vad har hänt? Jag hade en stubbe i tältet. Oh, okej. Okay. Så vi har sett mat. Så mat går. Ja, det är du! Nu har vi show and tell här. Så. Här har vi frukon. Här har vi lite mer cig. Här har vi makrillen. Här har vi raviolin. Den här är underbar att fylla käka. Jag kan rekommendera verkligen. Jag tror dock den från sista burken. Och här har vi hamburgare. Vad ska du ha den till? Jag käkar en cheeseburgare. Det är mycket fint till bullar faktiskt. Ska du ha? Nej. Det är mycket och, fint i de här bullarna. Även, massa mycket bra jag köpte så här risgrynsgröt. Så åt det typ så här mycket och sen så typ kastade den med den bäst. Den var inte så god som jag förväntade mig. Nej, den var ju inte det. Okay. Jag älskar deras kassar. Om man ser här så är det liksom en väldigt söt hund som surfar. Och jag vill bara tjuta liksom kawaii! De är helt underbara. Jag vill pussas med den. Lite yoghurt, ballerina, äpplen. Jaha, frukost alltså. Nej. Vilken motion. Nu är vi inne på Netto och ser vad folk köper för frukost. Och ja, vi får se. Det är väldigt mycket folk här inne och vi får se vad alla köper. Hej! Vad ska du köpa? Jag ska få cheeseballs, muffins och sånt. Okej, till festivalen eller? Ja. Tack! Vad ska ni köpa idag? Jag ska köpa chips, iste och bröd. Bacon också. Festivalen eller? Jajamän. Räcker det hela dagen? Ja, jag kan hoppa. Vi får se. En lång kö, tycker jag. Det var väldigt bra. Sen hittade jag inga handdukar, det är här. Så, jag glömde inga handdukar. Hur det är? Mycket att göra. Det händer någonting. Går det inte så betalt? Nej, det tror vi inte. Så är det sedan mig. Ja, nu har jag varit inne på mitt Netto och det är väldigt, väldigt mycket festivalfolk här. Och ja, just nu är klockan ungefär 11. Så de flesta köper frukost. Andra köper för hela dagen. De är glada. Ja. Och trötta. Ja. Man ser. Ja.